Sveriges trädgårdsnäring Odling av trädgårdsväxter görs i både små och stora företag. Större företag odlar större mängder. Cirka 10 av alla företag som odlar i växthus har över 50 av den totala ytan i växthus och cirka 20 av alla företag som odlar på friland ute har cirka 80 av den totala ytan utomhus. Antalet företag minskar och företagen blir större och större. Det finns samtidigt också små företag som mest odlar för den lokala marknaden. Det är fler företag inom odling i utomhus än inom odling i växthus. Ungefär 12 procent av företagen odlar i växthus. Ungefär 90 procent av antalet företag är inriktade på odling av ätliga produkter. De flesta företag är familjeföretag. En stor del av produktionsvolymerna kommer från specialiserade stora företag. Tulpaner, krukväxter, tomater, gurka och kryddor odlas nästan bara i specialiserade växthus. En del odlade grönsaker kommer från specialiserade företag men kan även odlas tillsammans med vanligt lantbruk. Äppelodlingar är vanligen specialföretag som bara odlar äpplen. Men ibland odlar vanliga lantbruksföretag även frukt. Det finns även specialiserade plantskolor. En plantskola eller handelsträdgård är en odling av fleråriga växter, oftast träd, buskar och blommor. Oftast köper de in svenska och importerade växter som tillägg till sin egen odling.